Nu är det dags att jag börjar med den här igen. Det har varit ett tag nu sen jag höll på med den sist. Jag har tagit loss framhjulet så hjulaxeln ligger där. Och anledningen är för att jag tänkte bygga om bromsarna lite grann igen. Jag tänkte justera lite, jag ska inte göra om allting. De fästena som jag gjorde, de här 3 stycken såna här som har suttit så här. De blev inte riktigt bra. Jag var aldrig nöjd med dem riktigt för att jag råkade fräsa lite fel. De ser inte riktigt så bra ut som jag skulle vilja från början. Men sen fick jag lite kritik när jag hade gjort så här. Vilket jag kan förstå också. Fullt medveten om att när man har en så här, ett sånt här fäste, den kommer vilja flexa. Den kommer vilja vika undan sig. För att skruvarna är så himla långa. Det är en skruv som går liksom genom hela den här och bromsskivan. Så här lång skruv. Och det är bara en M6. Så jag måste designa om. Så att jag ska designa om så att jag har ett helt fäste som går runt istället. Och så kommer det vara kortare skruvar som håller fast fästet i de här. Och sen kommer jag ha ytterligare då 6 skruvhål som jag skruvar fast i sin tur bromsskivan i. Och sen är det en sak till som jag är förvånad att ingen har sett. Eller ingen har i alla fall kommenterat någonting. Men bromsskivorna har ju suttit upp och ner. Eller upp och ner, bak och fram. Vad det nu blir. I alla fall. Det finns ju en pil på dem till och med. Men den har suttit så den ska rotera så. Vilket blir åt fel håll. Och jag visste om att det här var ett fel när jag byggde det här. Men då hade jag redan kommit så långt. Så jag tänkte, ja, vi får se om jag fixar det sen. Men det har stört mig så mycket. Och jag vet inte om det spelar någon roll egentligen. Det kanske gör det. Men det har stört mig nog mycket nu. Så jag ska fixa till det här. Anledningen varför jag inte bara har bytt plats på dem. För det borde vara så enkelt. Är för att det är lite offset på skivan på andra sidan. Så då har jag gjort de här brickorna. Jag vet inte om jag filmade när jag gjorde allt det här, men då har jag gjort de här brickorna. Och de sitter i vars originalskruvarna ska sitta i här. Och då höjs ju skivan upp också motsvarande så mycket. Så det enda jag hade behövt göra för att byta plats på skivorna är att göra nya sådana här brickor som är tunnare. Eftersom att den här skivan istället ska ta den platsen. Och den har inte de där små spåren. Så den ska bara sitta plant mot här. Så ja. Det var inte mer än så. Så nu i efterhand känner jag mig ganska lat. Jag har kvar en biten av den här 150 mm aluminiumstången. Så det är den jag kommer göra det här fästet av. Och jag tror att det är det jag kommer börja med först. För att göra de där brickorna, det går snabbt. Och det är skönt att ha något sånt lätt att göra på slutet tills det är klart. Så det är väl bara att köra igång. Det blir jättebra.
Ni kanske kommer ihåg när jag gjorde de här Toolfix-hållarna. Och då gjorde jag 4 stycken, eller 5 stycken var det, borrstångshållare också. Men jag gjorde inte klart dem. De har jag gjort färdigt nu, men jag har inte filmat det. Så här ser den ut. Den här, den har en 40 mm Sandvik-bom i med ett aluminiumskär. Så att jag ska faktiskt prova den för första gången nu. Och de andra har blivit så här. Med 2 skruvar som klämmer. Oj. Med 2 skruvar som klämmer. Så, ja. Och tips från coachen. Välj inte slipad axel i C45E. Och så svetsar man och sen tar man en KSS skivfräs. För de 2 skivfräsarna jag har använt till de här 4, de är gode skrot nu. Det blir lite hårt där. Men. Nästa gång får jag väl prova med något annat än en C45E. Eller så får man väl anlöpa det efter svetsning. Det där var ändå till 70 mm, så 15 mm på diameter. Jag har gissat med 1/100 fel. Eller 1/2 millimeter. Jag har svårt att se på de här ibland. Jag brukar alltid dubbelkolla med skjutmått också. 90,90. Ja, 91,00. Då är vi på 1/2 millimeter fel. 91,01. Den här försöker jag få det att passa efter. Det är min centreringsring sen sist. Så den här lilla, den passar i mitten av rundmatningsbordet. Och då ska jag göra den här stora. Förhoppningsvis att den passar perfekt hit. Ja, exakt sådär. Jaha. Och då sitter den där, eller? Vad bra. Just som jag vill. Nähä. Var sitter den som längst in? Det är den som längst ut i alla fall. Nej. Nej men vad fan. Jaha. Vill jag helst inte att den skulle ramla ut under tiden jag svarvar. Ja. Det enda som är kvar är ändå att fasa av kanterna lite och sen sticka av den, så jag får väl åka med den där då.
höja upp den lite. Ja, sådär ja. Jag fick ju en ny centreringsring, den som jag använt förut, den här som ska sitta här, den bygger för lite på höjden. Så när jag väl sätter dit den här så ligger den här rakt mot. Alltså om jag sätter den så. Den hamnar ju rakt mot bordet och då kan jag inte borra mina genomgående hål. Så då har jag gjort den här istället, som är lite tjockare och har en fläns. Så med den i mitten. Och så sätter man på den här dit. Så. Nu kan jag borra rakt igenom utan att borra in i bordet. Jag borrar möjligtvis lite in i centreringsringen, men det spelar ingen roll. Så nu ska jag spänna fast den här. Och jag tror inte att jag kan på något sätt med vanliga sådana här spännjärn sätta fast den här utan att jag behöver flytta dem. Så att nu sätter jag dem någonstans och så får vi se hur det blir. Och de är väl för korta. Ja, fantastiskt. Ja, det blir just där, mitt i vägen för den där. Kanske bara resten först. Jag flyttar den där sen. Nu har inte jag någon 10 mm tvåskärig pinnfräs kvar, eller jag har någon i snabbstål, men jag gillar hårdmetall mer. Så det blir någon sån där fancy fyrskärig istället med massa coola färger. Inte kanske rätt för aluminium, men man måste inte alltid göra rätt.
Så nu har jag vänt den upp och ner och spänt fast den igen. De här är bara små pluggar som jag har svarvat. Som är som typ en guide, riktlinje för hur nära jag får gå hit. Med pinnfräsen nu. Så det inte blir som på den förra att jag råkade gå lite för nära. Så var det små som urtag i dem. Det vill jag inte ha igen. Så jag planerar inte på att göra om den här en gång till. Nu får det fan räcka. Det där gick inget bra. Jag har inte nog mycket utstick på pinnfräsen. Jag har fräst bort nu här runt om det allra värsta. Och så har jag satt upp ursvarvningshuvudet. Och den här är bara, det är egentligen en förlängare som är original till den här Wallhauter ursvarvningshuvudet. Men jag har den bara som motvikt. Så att man ska få en lite finare gång på allting. Hela fräsen börjar skaka när som jag kör den här på lite högre varv. Så. Och på aluminium vill jag ha ganska höga varv. Jag ska prova. Jag har en sån här bom som jag har köpt från Schuckard Maskin och den är till just för ursvarvningshuvuden. Så ska se hur den beter sig här i alla fall, för att den är så pass klen. Den är så pass liten i diameter så att den får plats bra här emellan, och jag ska inte ta några stora skär. Jag hoppas skären funkar bra, för jag har för mig att den här asken med skär här kostade typ 2000 någonting. Jag kan komma ihåg fel, men jag har för mig att det var just över 2000 spänn för en ask med skär. Så ja, vi får se. Jag hoppas att de funkar bra på aluminium. Nu tänker jag att jag ska ta alla de här först till den diametern som jag nu har råkat ställa in den på, vad det nu kan vara. Och sen ta alla stegvis, så att när jag väl kommer till min slutgiltiga diameter, då behöver jag inte ställa in den 6 gånger för alla, utan då kan jag köra den på alla. Det blir nog lättast så, tror jag, även fast man får veva lite mer på rundmatningsbordet.
Så, en sista inställning, eller ett sista skär. Får se hur många inställningar det blir. Säkert någon i alla fall. 25. 13,25. Och vi ska till 11,90. 0,5, 6. Ta där. Den ska passa ner i ett spår som är gjort med en 12 millis pinnfräs och den är 11,94. De gamla var 11,9 och de passade bra, så det här blir skitbra. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Alla borde ju vara väldigt lika. Den är bra. Ja. Ja. Vad bra. Vissa av de här skruvhålen har vandrat lite. Man ser det. Att de är kanske inte syns så bra här nu. Men de är inte helt exakt i mitten. Och jag tror att det beror bara på att när jag har borrat från andra sidan då från början. Så har jag varit lite för lat. Så jag har inte backat av i tid. Och då till slut så kommer borren börja vandra åt sidan för att den vet väl inte vart den ska ta vägen. Den får inte ut spånen. Tror jag i alla fall. Eller om jag matar för fort. Men det är så. Jag har ingen pinol. Så att jag kan inte sänka en borr. Utan jag måste höja bordet. Och det går bara att göra med den här veven. Ett varv här är 2 millimeter. Och det har jag blivit nog trött på. Så jag har faktiskt spontant köpt en pelarborrmaskin som kommer om typ en vecka. Så ja, nu är jag trött på det. Men det här är ingen fara. I värsta fall så filar jag till hålen lite grann. Jag funderade på om jag skulle dyka ner med en pinnfräs nu och fixa till, men vad är det för kul med det? Fan, kanske jag borde göra det ändå. Det skadar inte. I alla fall ska jag försöka fixa först en liten radie där. Ja, får vi se hur det här går. Det är inga garantier på att det blir något bra. Jag kanske måste justera till just vinkeln på den. Det där blev ju jättebra. Så. Och så måste jag även ta just här uppe. Här är det som viktigast högst upp. För att när jag har dykt ner med en pinnfräs. Då har jag en små hörnradier i skären. Som jag har en skarp kant här så kommer ju aldrig egentligen botten av den här bottna. Utan den kommer rida på kanten där. Och det vill jag inte. Nej men, typiskt.
Där. Så, inte spänna allt för hårt. Jag ska bara grada av om jag kommer ut så långt med det här verktygen nu då. Ja, nemas. Ingenting som tar i nu. Nej. Så. Så, inga märken. Den här diametern är aningen lite stor. För det verkar som att den är större än vad original är på hjulet i alla fall. Skivan går precis på, men jag tror att den kommer rida mot radien här inne. Så jag skulle egentligen behöva sätta upp den så här och ta lite grann. Ja, det är en bra sjuck det här alltså. 3-backssjuck med vändbara backar. Kasta inte någonting. Helt rakt. Den rör sig inte nålen. Det är riktigt bra det här. Ja, ni behöver inte oroa er. Jag är inte riktigt så korkad. Men det är svårt att se den där. Den blänker så mycket. Så här är den. En 10-ondel ungefär. Just lite mer. Jag ska se om jag kan massera till den just precis lite grann med plasthammare. Men annars kör jag så här. Ska vi se. Är det här som ska ha den här bromsskivan här. Den har ett litet spel. Perfekt. Precis som original. Så där. Nu är den här alldeles klar. Jag har gradat av det sista som fanns att grada av på den. Och så har jag även gjort 6 stycken nya brickor. Som ska sitta på den här sidan. Så jag tänkte jag börjar med dem. Sätter dit den bromsskivan som ska vara på den här sidan. Så. Så någonting va. Så. Stiligt. Och när man ser lite in emellan.
Så ser det ut i alla fall från andra sidan. Inte alls illa. Jag funderar på om jag måste balansera det här hjulet om man har tänkt att köra fort. Det märker man ju om det har tänkt att börja skaka. Men jag tror att jag åker på att balansera det. I vilket fall så tänker jag inte göra det idag, så nu ska vi stoppa tillbaka den. Så nu har jag satt ihop den igen. Ja, det har jag ju säkert filmat, jag vet inte hur många gånger. Så nu satt jag ihop den utan att filma. Jag har luftat bromsarna och när jag har monterat det här nu så har jag skruvat fast de här skruvarna ordentligt direkt. Och så har jag bara satt i det här fästet löst runt gaffelbenet. Och sen nu efter jag har luftat och fått den att nypa om skivan så att den har fått vrida sig så att den står precis som den vill. Då har jag dragit åt fästet. Så att det borde inte vara något problem. Det känns lite som att det fortfarande kan vara lite luft i systemet, men jag får inte ut något mer. Jag har hållit på ett tag nu på några olika metoder, men den verkar ju bromsa. Det verkar alltid så bra, men sen åker man ut och kör och så märker man att de inte var så värst bra, bromsarna. Luftningen då. Det är min erfarenhet i alla fall, men kanske de är bra. Jag köpte ett bromshandtag, för det hade jag inget. Någon V-parts, vad det nu var. Billigt CNC aluminium. Med någon frän justering. Ja. Nu tror inte jag att det blir så mycket mer på den här. Förrän det är dags att köra. För att det är typ små saker. Alltså skarva de här kablarna till bromsljuskontakten där. Jag har köpt en ny bromsljuskontakt hit, så jag måste ta isär och byta den och skarva in. Då måste jag felsöka varför inte jag får någon ström i systemet. För i alla fall så lyser inte den där baklampan som sitter där. Den är helt stendöd. Så det måste jag felsöka lite, men jag tror inte jag filmar något mer på den här förrän jag faktiskt kör. Men vi ser ju.